Nu ska vi titta på två varianter av rotatorkuffövningar där vi jobbar stående. Den första jobbar vi med armen framför oss. Vi tar en arm i taget. Och här tänker vi att det ska bli som en liten låda framför bröstet. Så ja, det är lite Macarena här. Så den här positionen behåller vi med armen samtidigt som vi tar ner den andra. Och från detta så kommer vi upp och så går vi ner igen. Och här så ska vi tänka på att vi behöver inte ha någon vikt. Har vi vikt så kör vi max 1 kilo kanske. Och hela tiden tänker kontroll, sakta tempo. Och se till att ni känner liksom att det händer saker kring axeln. Och även lite bak i skulderbladet. Anledningen till att vi inte går ner längre här, även om vi skulle kunna det, är för att vi vill oftast inte göra rotatorkuffövningar för att göra muskeln längre kanske, utan vi har förmodligen lite för kort framsida och för lång baksida, så att vi vill jobba upp styrkan i baksidan helt enkelt. I den andra övningen har vi båda händerna, så vi kommer upp med armbågen i axelhöjd ungefär. Här är det bra att använda en spegel, för det kan vara väldigt svårt att känna själv var man är någonstans, och det kan vara också väldigt olika från axel till axel. Man är ju oftast inte helt symmetrisk. Och härifrån lite grann upp till så kommer vi ner med händerna, precis som i den andra övningen. Så stannar vi i axelhöjd och sen så kommer vi upp igen. Den här är ganska bra att göra mot en vägg till exempel, så att man känner ifall man blir ledsen i armbågarna. Eller ifall det händer någonting annat. Och det kan också vara intressant just för att känna om det är oliksidigt. Till exempel, jag tror inte man ser det på videon, men i Paulas fall här, i toppläget, så ser vi att det är lite mer rörlighet i högerarmen än i vänsterarmen. Och när man får känna det själv så blir det mycket lättare att försöka hitta symmetri och rätt läge.